till Stjärnhotellet. Här finns massor av skojiga upplevelser och saker att pröva. Bland annat kan du besöka hästranchen och djurparken. Självklart får du bygga ditt alldeles egna stjärnhotell också, och du kan inreda det helt själv. Tjäna stjärnor för att låsa upp roliga och lärorika minispel. Kom och besök mig så ska jag visa alla roliga saker vi kan göra tillsammans. Ladda ner Josefin Stjärnhotellet gratis.